Mina damer och herrar, får jag presentera Rickard Herrey. Herrey! Vilken överraskning jag såg på publiken att de blev nästan nollställda i ansiktet när det avslöjades vilka det var som dolde sig i de här clowndräkterna. Kanske ska tala om att det är Per som sitter längst till vänster, att det är Rickard i mitten och att det är Louise som sitter på högra sidan.